återkommande drömmar tror jag alla människor har. En av mina återkommande drömmar har varit i stort sett hela livet att jag plötsligt tappar tänderna eller att alla tänderna sitter lösa och skramlar i munnen om jag inte håller munnen stängd. Det var en gammal symbol för dödsrädsla eller något sånt där. Min far var tandläkare och när jag har haft den här drömmen så har jag alltid lugnat mig väldigt snabbt med att jag kan gå till far, han kan fixa det här, han kan laga det. Jag är inte utbildad på något sätt till regissör. Och regissör är en titel som har så väldigt mycket förväntan på sig och från alla håll och kanter. Filmmaker for over 40 years. He's really a giant among world filmmakers. Jag har gjort en liten kortfilm som heter Peeping Tom. Alltså det är en sån som tittar in i nyckelhål och tittar genom fönsterrutor och så. Jag vet att jag har en drift att dra mig undan och egentligen stå utanför och titta in och titta på. Det är så. Ingenting som jag önskar att det ska vara. Men så har det blivit. På många sätt är jag ensamvarig. Jag vill inte alla människor ska känna alla sidor av mig, så att säga. Men jag tror det är en film som de flesta förknippar med mig. Är naturligtvis Utvandrarna och Nybyggarna. Nu har jag fått veta sanningen. Nu ska du stå till svars. Du har lurat oss. Vad är hundarna skyller mig för?
Ja, men du har ju sagt att det är bara 250 mil som vi ska fara. Ja, men det sa ju kapten Charlotta. Ja, men vår tolkare har sagt att det är 1500 mil vi ska fara. Och han ljuger inte. Men du ljuger, din jävla lögnfitta. Här ska vi segla på det ena havet efter det andra, bara för din skull. Bara för att vi har litat på dig. Skyller du mig? Du. Säg ut att du. Hela ordet säger ut att du, ditt gamla luder. Ja, lugna er. Ni har rätt båda två. En amerikansk mil är mycket kortare än en svensk. Det går 6 amerikanska mil på en svensk. Det förväntas ju att man har en slags vision. Det talas ju mycket om vision. Regissörens uppgift är liksom objektivet som när strålarna bryts in. Uppgiften är att fokusera, att sammanföra alla strålarna till en punkt någonstans. Så har jag tänkt ibland. Fint ljud. Fin utsikt. Det var för en veckas tid sedan. Så drömde jag faktiskt så här att det var en trollsländervingar som fladdrade omkring lågt över marken. Utan kropp, det var bara vingarna. Och så fanns det en massa små varelser, om det var insekter eller vad det var, markbundna som satt där och sträckte sig efter och försökte fånga den. Och den stackaren fladdrade så här allt sämre och sämre. En som nästan övertydlig symbol för min vision, alltså vingarna måste ha varit min vision som bokstavligt naggades i kanten på vingarna. Av de här käftarna och klorna som var häst. Men konstnärligt strävande, det handlar väl ofta om kompensation. Eller också kanske om sånt som man skulle vilja vara. Eller hur man skulle vilja livet, va? Antar jag. Kör ni nu då? Ja. Ja, där sitter jag med väskan till den filmkamera som har fångat den här situationen. Far hade ju skaffat en sån där mycket enkel 16 mm kamera, en av de första amatörfilmkamerorna som kom på 20-talet. 1928 hade han köpt den. Det första, nästa jag måste ha sett av min far, så var det den här filmkameran som mötte mig. Men det som jag själv tycker är intressant och som jag har förstått på gamla dagar liksom när jag tittat på filmen här, det är att det finns en klar och tydlig skiljelinje i hur jag uppträder framför kameran här hemma. Från att vara öppen, utåtriktad och glad och kunna se rätt fram i kameran. Och så, tills jag bara skygg och undvikande blick och så. Här är innan den skiljelinjen uppträder så. Och där har jag inte någon slags sånt där skyggt förhållande till kameran alls. Come on.
film presence is about a very good friend of mine, Georg Odner. He's a photographer, and we've known each other for more than 40 years. Ja, vi är väl nära vänner. Det är vi, faktiskt. Georg, långt innan jag kände honom personligen så kände jag honom som fotograf, hans bilder. Och de har jag ju beundrat och inspirerats av alltid. Hallå Georg, det är jag. Vi är mitt inne i Chicago. Vi hittar något fantastiskt där. Vi hittar en av dina paraplyer högt upp i ett träd. Så vi har tagit en hälsning till dig. Alltså, tillfället föder en reflektion inför den händelse man står inför. Och Jan är också väldigt öppen för improvisationer. Det är ett sätt att reflektera över tillvaron. Att se kameran för mig är liksom lite som känselsprätten på en myra eller en insekt. Som är kontakten med verklighet. Tyckte jag såg ett vackert äpple här, men nu kan jag inte hitta det. Då så bara tar jag ett kameran och tar någonting som jag tycker ser intressant ut eller vackert eller någonting sånt. Jag växte upp i Limhamn och min far var tandläkare, så vi bodde i eget hus. Annars var ju Limhamn en arbetarstadsdel och många av fars patienter hade det ju inte så gott ställt. Och han var inte en sån som hade lätt för att ta betalt. Han kämpade alltid nästan med ekonomin att det skulle gå ihop. Men jag minns ändå att ett mycket varmt förhållande till bägge mina föräldrar. Jag står närmast min far, det vet jag. Jag hade en väldig respekt för honom. Jag kan inte minnas att jag någonsin opponerade mig mot far. Det är ju en lite märklig situation som filmaren hamnar i ibland. Jag är inte ensam om det, att ens första film utav många, kanske de flesta, anses vara den bästa filmen. Jag vill inte ha det bra! Jag vill inte ha det bra! Det är just nyfikenheten och oräddheten på något sätt. Och kunde blanda stilar lite som hur som helst. Jag var inte så försiktig som jag kanske är idag. Så att jag är på något sätt avundsjuk mot den jag var då. Det är mitt favoritplan av alla plan i hela världen i alla tider. Gloster Gladiator. Vad är det för färg på den, kan du säga? Grå.
är Färgblind som du vet. Nej. Jo, har vi pratat om. Nej. Med kameran så är det ju neutralt. Verkligheten förändrar sig inte för det. Det var ju min ungdomsbarn och ungdomsdröm att jag skulle bli flygare. När jag var 8 år ungefär, 7-8 år, finska vinterkriget utbröt, och var det ju svenska piloter. De flög Gloster Gladiator, och jag fick 2 stycken små sådana här Dinky Toys-plan i julklapp den vintern under vinterkriget. Och då minns jag att jag lekte luftstrid med de där 2. I april 1940, när tyskarna gick in i Danmark och Norge, så var det ju väldigt spänt läge här, och man väntade att tyskarna skulle angripa Sverige också. Och den 11 april evakuerades vi Mörtfors i Småland. Men jag tror själv att någonting hände i den perioden eller efter det som gjorde mig skygg och sådär på ett helt nytt sätt. Och det som jag tycker syns i min attityd till kameran. Det var ett speciellt minne när jag hade fått ett sån där Dinky Toys, rätt stort bombplan. Ett plan som fanns både i passagerarversion och bombplansversion i verkligheten. Och jag ville naturligtvis att det skulle föreställa bombplan. För det var ju det som var spännande. Jag satt och lekte på golvet så här med det. Och så satt far i sin stol. Den stol bredvid. Och jag minns det därför att jag hycklade. Och jag sa till far, det här är liksom passagerarplan. Jag visste att far tyckte inte om krig. Och jag ville inte visa att jag lekte bombplan. Jag har ett liv så vitt som en snö utvandrarna, jag visste. Det handlar ju om uppbrott och frihetslängtan, så att säga. Det finns ju som genomgående motiv på alla 3. Och hur jag skulle relatera till det är en liten gåta för mig själv, för att jag har inte gjort precis så många uppbrott i mitt liv. Om jag jämför mig själv med när jag var barn, så var det så oändligt mycket starkare närvaro. Jag tror inte jag kan komma tillbaks till den nära känslan av att man är del av allting. Däremot så kan jag komma nära det med hjälp av instrument, av kameran till exempel. När man lagrar det i någonting och kan föra det vidare till någon annan och dela det på det viset. Men det är något annat. Sen är det en intressant sak när man växer upp så här med att se filmer av familjen och sig själv. Som barn tänker man inte på att det här tagit olika dagar och så, utan man sätter samman en ny verklighet, vilket jag mycket tydligt hade gjort och inte insåg förrän i vuxen ålder, med något som händer ganska snart här. Jag var ju väldigt kärvänlig på den tiden, öppet utan hämningar. Jo,
Här var det där exemplet. Ett tillfälle när vi dansade kring majstången. Jag minns att jag tyckte inte om, jag ville inte dansa med. Och sen finns det, efter detta så kommer det en helt annan dag. När jag får dask eller smisk utav far. För någonting jag har gjort, jag vet inte vad. Framför kameran. Ska vi se. Och så springer jag in och håller mig för änden. Mitt minne av det här var att jag fick dask därför att jag inte ville dansa kring midsommarstången. Och detta var en helt annan dag, ett helt annat tillfälle. Men jag hade satt ihop två sådana saker till en händelse som inte var riktigt sann. Alltså. Jag hade aldrig haft några tankar på eller drömmar om att någonsin i mitt liv regissera en spelfilm. Det låg liksom utanför alla möjligheter och också drömmar. Jag hade liksom för mig att det var ungefär som att arbeta med marionettdockor. Man skulle dra i varje tåt, man skulle sätta varje uttryck i ansiktet, skulle regissören liksom sätta det nästan som i en tecknad film. Sen visade verkligheten så småningom att så låg den långt, långt ifrån mina förutfattade meningar. Kan spela teater också. Det tror man inte riktigt, men... And we're going to clear the set for Jan and the actors. To have a rehearsal. Nu ska vi se taket. Du kommer från logefesten. Logefesten, jag har tvättat mig innan. Det vi håller på att jobba med nu är filmen omspänner tiden från 1907 till ungefär 1922. Det bygger på ett faktamaterial som Agneta har tagit fram genom intervjuer och det är ett långt forskningsarbete faktiskt på flera år. Hennes pappas faster är huvudperson. Hon heter Maria och hon bodde i Göteborg och var gift med Sigfrid. Det är Maria och det är Sigge där. De hade 7 barn och bodde i ett rum och kök och hade mycket fattigt och knapert. Och så vinner hon i ungdomen en kamera på lotteri, en sån där 9x12 plåtkamera och börja fotografera och få lära sig utav fotografen Piff Paff Puff hur man gör mörkrumsarbete. Och det gradvis förändrar hennes liv på genom den passionen som hade väckts där. Ja, vi provar först att du sitter där från början, men det är rätt fint när du kommer och sätter dig. Ja, du följer med. Du måste... Sorry, baby. Jag insisterar ju nästan alltid på att få sköta kameran själv, att operera kameran själv. För att då, om man får impulsen medan man filmar så har man, och själv är ansvarig för kamerarörelserna, så kan man plötsligt manövrera över med kameran utan att man har planerat innan. Och Jan stod ju där med sin kamera. Han,
Han tog lite där uppe när jag kom och så tog han väl lite av det gröna omkring mig och så kom han tillbaka på benen. Jag visste aldrig vad som kom med i kameran för det var ingen kamerainställning och nu ska vi ha närbilder på dina fötter eller nu är det ditt ansikt. Jag visste aldrig vad som skulle bli målad på Jans bilde. Men jag visste att det han valde med sitt kamera, det var det levande. Vi hade varit i USA på rekognoseringsresa för utvandrarna. Vi skulle hitta platsen där de skulle slå sig ner i det som hette Kishisaga i romanen. Och vi letade i ett par veckor där och vi gav upp till sist och jag sa att om vi där hittar vi nog i Skåne så vi åker hem. Och på en timme tror jag vi hade hittat två olika platser vi kunde använda. Och detta var en av dem. Där borta står två stora ekar. Jag tror det var en av dem som jag satt upp gungan som Kristina satt gungade innan. Detta är Hässleholm, en stad i Skåne med sådär 16 000 invånare. Och det här är också premiärkvällen för en film, Utvandrarna i Hässleholm. Stadens celebriteter går naturligtvis på premiären som äger rum klockan 6:30 på biografen. Salongen är nästan fullsatt, spelet kan börja. Första gången jag blev lite medveten om att det fanns något som heter dramaturgi var när jag läste kritiken på Utvandrarna i tidskriften Chaplin där man gick ganska hårt åt filmen och i synnerhet manuskriptet. Filmen vi visar ikväll, Utvandrarna, är ju som bekant mycket lång. Den är 5 kilometer, en halv svensk mil och tar 3,5 timmar. Det hade inte blivit en episk film, ett episkt manuskript, utan det var mer lyriskt och det är helt riktigt. Alltså, min inkörsbok i film är inte epiken, utan det är lyriken. Jag ligger mycket närmare det. Jag vill egentligen passa mycket bättre åt att göra mycket utav lite än lite utav mycket. Om man ska analysera sig själv och sådär, så är det väl en sak som står fram tydligare än något annat som är att jag har alltid känt mig i en slags mellanställning. Jag var mellanbror och lekkamraterna från arbetarklassen.